Och så tar du sig ta husen kvult i sig själv. Så förstår det att du först svörges. Och här är det att de har en känsla av att du helbryktes hugskön. Ja, här var det. Här var det sådana rötter. Det är såna rötter svörge, ja. Ja. Och ta i hugg som tunna helbryktes hugskön så hugsi om tobak och om rosträck. Och rosträck. Ja. Ja, och ta i kom efter så gick sig unge folk så dyrande full. Det var rävligt och sånt. Då får jag begynna vid oss där. Ja. Och så är det att du möter Inka Bor och ja, och annan annan bjöd sig till.